Allt som sjuder bubblar inte. Med familjens studsmatta som fond tänkte jag ta tre snabba om vad som skulle kunna krascha 2016. Vad är en bubbla egentligen? Ja, en bra definition ges i Random Walk Down Wall Street. För att någonting ska vara en bubbla krävs att priset avviker från i någon mening riktigt pris, att det finns en spekulationsdriven handel och att det finns strukturer som hindrar priset från att återgå till rätt nivå. Vilka exempel på det ser vi i världsekonomin? Det tydligast tycker jag finns i USA, där det finns ett växande gap mellan företagens fallande vinster och en stigande inflation och möjligen stigande räntor. Det är en struktur som är svår att komma ur och som har fortsatt i år. En annan är de stora skulderna, en skuldkris helt enkelt. Klassisk skuldkris beror på att man inte kan betala för sig. Nu finns en annan typ av skuldkris när det kan vara så att avkastningen på det som man har lånat till är för dålig och att det driver bankerna till problem. Det tredje är förstås Kina. Där är riskerna att den kinesiska ekonomin är uppbyggd kring stora investeringar i en olönsam statlig industrisektor. Också väldigt svårt att komma ur, men inte kanske ett problem på kort sikt. Så USA tror jag är den största risken. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla!